Med den här filmen så avslutar vi våra fredagssändningar i TV2 en ordentlig bit in på lördagen, kan man ju säga. Klockan är precis en minut över ett nu. Ska väl bara tillägga att vi kommer tillbaka imorgon klockan 10 då med en textad repris av Mitt i naturen om vulkanen Bioko. Och sen har vi ett extra nyinsatt program klockan 12.35 och det är Sivert Öholms nattcafé där tre pensionärer bland annat diskuterar ekonomi med biträdande finansministern Erik Åsbrink 12.35. Vi ska visa en fullständig lista på våra program imorgon. Men först så, som vanligt, säger vi godnatt med vår bild av Upptäck Sverige. Och då är det Hasse Thorén på Johannesbergsgatan i Göteborg som har tagit den här bilden av grillfest. Och med den önskar vi en god natt. Alltså. Välkomna tillbaka imorgon.